Datorer är en självklar del av våra liv. Mycket av det vi behöver styrs av datorer. Men för att datorer ska fungera som vi vill måste de programmeras utan människor. Att programmera betyder ungefär att skriva instruktioner. Och de instruktionerna brukar kallas för kod. Och utan kod fungerar inte datorerna som vi vill. Jag tycker att alla ska få möjlighet att lära sig programmera. Och för att lära sig programmera behövs mycket mer än att man sitter vid en dator och skriver kod. Här har jag byggt upp lite övningar för att träna morgondagens programmerare. Låt oss se vilka tre som kommer hit idag. Våra stjärnor är Ante, en eftertänksam, cool kille som gillar att åka kickbike. Isabelle är full av energi. Hon gillar att simma, fiska, skriva dikter och spela teater. Jakob är en lugn, pratglad och smart kille som gillar att klättra i träd. Hej och välkomna hit! Tack! Mår ni bra? Ja. Ja. Härligt. Hörrni, har ni programmerat förut? Ja. Ja. Vad bra! Då har ni kanske lite koll på vilka egenskaper som är bra att ha när man ska programmera. Mm. Jakob, vad tänker du? Att inte göra fel, för ett fel kan leda till många fel senare. Just det, man måste vara noggrann. Mm. Isabel då, har du tänkt på något? Ja, att göra saker steg för steg så att allt kommer i sin rätta ordning och att ta tålamod, för det blir ofta fel när man programmerar. Ja, det har du helt rätt i. Ante då? Har du några exempel? Man ska tänka igenom innan hur man ska göra så att det inte blir fel på vägen. Och så ska man samarbeta. Absolut! Jag har förberett tre stycken uppgifter till er som ni ska få göra själva ute i studion. Och när ni är färdiga så kommer ni tillbaka hit till mig. Ja. Är ni beredda? Ja! Bra! Lycka till! Dagens uppgifter tränar programmeringsegenskaper på olika sätt. Men viktigast av allt är samarbete. Och när de är färdiga så väntar jag här med en sista fråga. Men det vet de inte om. Nu kör vi! Wow! Oh. Nu ska vi se om ni kan tänka logiskt och om ni kan tänka logiskt snabbt. Genom att öppna kranarna så ska ni fylla vissa av burkarna med saft. Men se upp! För det får inte komma saft på mobilerna, för då går de sönder. Och ni har bara 2 minuter på er, så lycka till! Åh men gud, tänk om vi har fel. Tänk om vi typ sabbar riktiga telefoner. Öppna rätt kranar och fyll burkarna. Häll inte saft på mobilerna. Ni har 2 minuter på er. Hur ska vi göra det här då? Vi tar här nerifrån först. Vi börjar nerifrån. Man måste nog tänka logiskt för att klara det här. Nej. Den där öppnar vi. Ja, för båda. Då kommer den här kommer ju sen att öppnas. Den och den går dit. Den ska vi då inte. Har vi öppnat alla här. Den här får vi inte öppna för då rinner det in till mobiltelefonerna. Det här är ett bra exempel där det är bättre att börja bakifrån vid burkarna. Och sen ska den... vi öppna den här. Ja. Tror jag. Ja. Ja. Det ska bli perfekt. Hoppas vi inte gör fel nu. Så, är det klart nu? Har vi gjort alla? Vi måste kolla. Sista är... Ja, den är rätt. Och den är rätt. Okej. Okay. Ja. Ja, det är bra att de säkerhetskollar här, men jag hinner knappt med. Vågar vi köra det här nu? Ja. Oj, nu känns det pirrigt. Hoppas att vi har tänkt rätt. Wow, de kör alla samtidigt. Vad spännande. 1, 2, 3. Vi drog på kranen och sen så följde jag liksom blicken ner. Nu så kommer saften rinna och den ska rinna rätt. Ja men visst, inga mobiler blev förstörda. Det är såklart godkänt. QAI, det är vi! Wee! Vilket bra teamwork, vi klarade det. Bra jobbat med det logiska tänkandet. Nu ska vi se om ni kan använda er problemlösningsförmåga för att läsa kod. På tavlan ser ni 3 stycken kodsnuttar skrivna i programmeringsspråket Scala, men översatta till svenska. Varje kodsnutt ritar upp en bild
Och på bordet framför er så har ni 6 olika bilder. Och ni ska matcha ihop rätt kod med rätt bild. Här gäller det att ni letar efter mönster, plockar ut det viktigaste och läser noggrant. Men ni har bara 2 minuter på er, så lycka till! Oj, okej, nu måste vi först lista ut hur vi ska göra och hur vi ska dela upp oss. Jag tycker att vi börjar med att läsa alla koder. Mm. Läs koden. Para ihop rätt kod med rätt bild. Ni har 2 minuter på er. Fyll gul. Upprepa 4. Oj, vad svårt. Fyll 100. Cirkel 100, det fattar nog jag riktigt. Eller kan det vara typ den här? Jag förstår verkligen ingenting. Även om det är olika bilder här så finns det ett visst mönster som de borde kunna hitta. Aha, vänta, den där höger, det är när den ritar den där kvadraten, då måste det vara den. Nej, vänta, jag vet, kvadraten den är ju rak, men den är lite, lutar ju lite åt höger. Kvadraten blir ju av att den går den där höger. Ska vi köra på den då? Ja, vi kör den. Sen den där andra, då vi sudda, sakta, tio, cirkel 50, 40, 30, 20. Det här är ju mindre och mindre cirklar. Jag tänkte att ja, men de är olika stora och börjar på samma ställe. Ska vi köra på den då? Eller är du med Ante på det? Ja. Ja, vi kör det. Och nu går det undan. Nu har de fattat hur det funkar. Okej, trean. Cirkel 100. Ja, men det är väl den här. Den har 20 cirklar. Det borde vara den. Ja, det är säkert. Okej, jag är också. Nu ska vi se om de har rätt. Alltså, det här var en riktigt svår uppgift. Men de har alla rätt. Ja! Skönt att vi klarade den här uppgiften. Vi är så himla bra. Det är vi! Det är vi! Oui! Imponerande! Att kunna läsa kod är faktiskt lika viktigt som att kunna skriva den. Kanske ännu viktigare. Tänk er att ni ska kunna programmera någonting som ska skickas ut i rymden. Då gäller det att det är exakt rätt och håller länge. Titta här så ska ni få se. Vad är det där? Det är Voyager 1. Den är supercool. Det är en rymdsond som åkte från jorden 1977. Och den är fortfarande på väg bort från jorden. Vet du vad den gör? Nej. Den är programmerad till att ta foton och allt möjligt och skicka tillbaka till jorden via radiovågor. Nu är den längre bort än Pluto. Och från att den skickar något till den når jorden tar ett helt dygn för att det ska resa så långt. De som programmerade den, gjorde de alltså det 40 år sedan? Ja. Men hur då? De gjorde det väldigt enkelt och mycket hållbart. De måste ha varit superduktiga programmerare. Och det funkar fortfarande. Och den vet vad den ska göra. Japp. Yep. Finns det mer programmering i rymden? Visst. Det finns massor med programmering i satelliter och rymdfärjor och sånt. Jaha. Okej. Voyager. Det var väldigt många som samarbetade för att programmera den. Sammanlagt så jobbar de 11 000 timmar. Så lång tid får inte ni på er på nästa uppgift. I min sista utmaning så ska ni få programmera min robot till att göra en ansiktsmålning på en av er. Ni använder er av kodbrickor för att tala om för roboten vad den ska göra. Men det gäller att ni tänker efter och lägger ut exakt rätt instruktioner. Och ni har bara 3 minuter på er. Så lycka till! Ni ska få roboten att göra en ansiktsmålning. Använd kodbrickorna. Ni har 3 minuter på er. Hubotmanövercentral. Vilken cool robot med kavaj och motorcykelhjälm. Wow. Okej. Vi börjar med start. Ja, det svåra här är att de har så väldigt många kodbrickor att välja mellan. Men de har bara 15 rader att få till det de vill. Okej, vrid,
Och sen... Vänta, ska vi inte ta upp pensel först och sen vrid? Lyft pensel, ja men det är logiskt. Vrid vänster. Ja. Ja, så kan du ta lila färg. Vrid höger. Man behövde verkligen tänka igenom och lägga allting i rätt ordning så att den inte gjorde fel och ristade på något annat ställe. För alltså, då först, man står så här, lyft pensel, sen tar en lilla färg, sen vrider den höger, sen vrider den vänster. Varför? Det var ju onödigt. Med den här koden så skulle nog faktiskt roboten rita rakt ut i luften. Ja, varför vrider han sen vänster? Sen ska han måla vänster öga. Vi tar bort det här, vrid vänster. Ja, så. Måla vänster öga. Ja. Ta lilla färg. Vrid höger, måla vänster öga, måla höger öga, måla mun. Vrid vänster, lägg ner. Och sen lägg ner pensel. Ja, ska vi köra på det? Okej, okay. Då kör vi på det här. Okej, ja. Ha, det är Isabelle som ska bli målad. Det ska bli spännande att se hur det blir. Det är bra på att måla. Jag är redo. 1, 2, 3. Ta lilla färg. Jag tar färgen. Isabelle, stäng munnen. Ja, hur ska man bedöma det här då? Uppgiften var att ansiktsmåla. Och ja, hon är ju ansiktsmålad, så det är godkänt. Ja, vi klarade det! 3 av 3, vad duktiga vi är! J-A-I, det är vi! Vi går till Karin nu. Hej, välkomna tillbaka! Tack! Vad snygg du blev, Isabelle! Tack! Ni har verkligen jobbat jättebra här. Men innan jag släpper hem er så har jag en sista fråga som jag vill ha svar på. Ni har gjort 3 stycken övningar här idag. Och ni har tränat olika programmeringsegenskaper. Och jag vill ha svar på 6 stycken programmeringsegenskaper som ni har tränat i de här uppgifterna. Ni får några sekunder på er att prata ihop er och sen vill jag ha ett svar. Varsågod. Tålamod och steg för steg. Noggrannhet och logik. Ja, är ni redo? Ja. Isabelle. Tålamod och steg för steg. Tålamod, steg för steg. Ja, Ante. Samarbete och tänka noggrant igenom innan man börjar. Jakob. Logik och noggrannhet. Ja, det är alltså 6 stycken egenskaper och de är bra att ha när man programmerar och ni har tränat dem idag. Det är godkänt! Ja! Ja! Give me 5! J-A-I, det är vi! Bra! Kom hit så ska ni få guldstjärnor. Bra jobbat Isabelle, bra jobbat Ante och bra jobbat Jakob. När jag fick stjärnorna av Karin så kände jag, ja! Då har vi klarat det här. Riktiga programmeringsstjärnor är ni. Tack. Och nu får ni gå hem och programmera mera. Okej, hej då. Hej då. Vilken supergrupp det där var. Jag tyckte ju ändå att jag hade gjort det lite svårt idag. Jag får helt enkelt tänka till ännu mer till nästa gång